Så varmt välkomna allihopa till den här presskonferensen inför Malmö FF mot Juventus i Champions League imorgon. Och huvudtränare Jon Dahl Tomasson och vår lagkapten Anders Christiansen och Alexander som kommer hjälpa till att tolka till italienska idag också. Molto benvenuti a questa conferenza stampa qua a Malmö. Con noi oggi abbiamo l'allenatore della Malmö FF, Jon Dahl Tomasson. Abbiamo il giocatore Anders Christiansen. E poi Alexander Naslund, mi chiamo io. E press Wilm. Hjalmar. Ja. Yes, ni är välkomna att ställa frågor. Vi börjar med vår lagkapten Anders Christiansen. Allora, cominciamo con le domande. Cominciamo con domande per Anders Christiansen. Rent så emotionellt, hur högt värderar du den här matchen som kommer imorgon? Alltså, först och främst så tror jag vi alla sammen har sett fram till det. Men det är ju svårt liksom att prata om känslor innan matchen. Och när man väl spelar matchen också så vill vi också vinna matchen. Selvom man kan säga att vi inte har en chans typ på pappret, men vi har också en självförtroende att vi, jag vet inte om vi är dumma eller, men vi har en känsla att vi kan slå alla håll, især på hemmaplan med vår publik och vår stadion, så jag tror bara alla killarna ser fram till det. Låt Alexander översätta här mellan var. Allora, chiesto una domanda qua per Anders Christiansen. Come ti senti emozionalmente per questa partita? Anders ha risposto che come si dice, con stima, crede che possano vincere qua a Malmö perché hanno anche la voglia di vincere, ma sanno che è una partita che sarà molto dura. Probabilmente. Har du förberett dig på något annat sätt inför den här matchen om man jämför med en vanlig? Nej. Man kan säga att kvällmatcherna är kanske viktigare som för oss som klubb än själva gruppspelet är. Såklart är gruppspelet roligare, men det helt stora press ligger ju i kvällmatcherna. Och vi har stått dem här i många situationer och i många år. Och när vi börjar matchen imorgon så är det exakt samma match som när man spelar mot Norrköping eller Degerfors eller Rangers. Nu heter de bara Juventus och såklart är det ett stort lag i hela Europa. Men vores förberedelser till kampen är exakt samma. Vi analyserar på samma sätt från vores tränare. Vi tränar på samma tidspunkt. Vi tränar på samma sätt. Så är det samma. Vill du bara ta frågan en gång till? Repetera frågan du ställde. Frågan var, har du förberett dig på något annat sätt? Un'altra domanda. Come ti sei preparato per questa partita? Ti sei preparato in modo speciale per questa partita? E Anders risponde che lo vede come qualsiasi partita. Loro, anche se è un gioco nella Liga svedese o se è nel gruppo, prima di entrare nella Champions, e si preparano allo stesso modo. Erik. Förändrar Juventus dåliga form er liksom approach till matchen? Nej, alltså, jag tror vi alla har sett deras resultat. Och all press är på Juventus. Det är den största klubb, den största klubb i Italien. En stor klubb i Champions League-regi. Jag tror väl deras bäst betalda spelare är typ hela vårt lönbudget. Så igen, vi borde inte ha någon chans för att spela upp mot Juventus. Men vi gör allt vad vi kan. Vi gör allt vad vi kan för att få poäng, kanske 3. Och så får vi se imorgon. Vi förbereder oss på bästa sätt och vi förbereder oss på att vinna matchen också som vi alltid gör.
Och detsamma ska Juventus också göra. De ska vinna mot oss. De ska köra oss över. Och så får vi se efter 90 minuter imorgon. Una domanda, come vedi la situazione con Juventus, con le partite prima che sono in una forma più giù, come le vedete questa partita che viene? Anders dice che lo trattano come comunque partita, che si preparano e si allenano come per tutte le partite. Poi si sa anche che la Juve ha un giocatore della Juve guadagna tanto come tutta la squadra di Malmö FF anche, quello lo sanno che sarà una dura partita, però come Juventus e come Anders Christiansen non vogliono vincere tutti così. Fler frågor till Anders? Ja, i mitten av Daniel. Chiesa missar matchen imorgon. Han är inte med i truppen. Vad betyder det? En gång till. Chiesa missar matchen imorgon. Han är inte med i truppen. Okay. Vad betyder det för Juventus, tycker du? Jamen, det visste jag inte. Men det är såklart en duktig anfallare som är duktig i deras omställningsspel, ser alltid målet framför sig och kommer alltid på avslutningar. Spelade fantastisk World Cup också. Så men uanset om du plockar en spelare bort eller två bort förutom Ronaldo, då har de ersättare som har samma nivå också. Så igen, jag kan bara säga de är favoriter. De har det bästa lag. Vi vill göra allt vad vi kan för att spela vår chans. Vi förväntar såklart fullsatt stadion med en fantastisk inramning som ger oss de extra procenter som vi har brug för. Och så går vi alltid in med en självförtroende att vi kan slå alla lag på hemmaplan. Chiesa non viene domani. Cosa hai da dire di questo? Anders Christiansen non lo sapeva, però anche se perdono un attaccante come Chiesa, la Juventus ha una forte squadra, che qualsiasi che viene sul campo sarà un difficile avversario. E poi si preparano per una partita in un stadio con i tifosi di dietro che faranno un po' di differenza per Malmö, per i tifosi e per la squadra. Grazie. Volevo chiederti che ricordi dell'esperienza in Italia ed è una Juventus che è cambiata. C'è sempre Massimiliano Allegri, poi hai giocato nel Chievo nel 2015. Quindi come è cambiata la Juve e come l'avete studiata? Grazie. Juventus ha förändrats. Non ho sentito bene. Come lui ha giocato in Italia nel 2015, Chievo, però, e aveva giocato già contro la Juve dell'Allegri. Ok. Come lo vede ha cambiato. Yeah, so, la sua esperienza in Italia. Come? L'esperienza sua in Italia che ricordi ha När du spelade din tid i Italien, hur ser du på att Juventus har förändrats fram till idag? De var fortfarande på ett väldigt högt nivå, bland de bästa eller det bästa lag i Italien. De har kanske lite problem med att hitta deras optimala spelsätt efter de har mistat deras stjärnespelare. Men det är så många år sedan, det var 2015. Och tyvärr spelade jag inte så mycket den gång, men har lärt mycket från min tid i Italien, som var en fantastisk tid. Så vi får se imorgon, de har fortfarande i toppen. Men det är klart, de har inte vunnit deras mästerskap i som de gjorde i många år i rad. Era tanto tempo fa che Anders ha giocato in Italia, 2015, così, ma Juve è sempre stata una forte squadra. Lo vede che adesso hanno perso uno dei giocatori più grandi, ma sarà difficile qualunque cosa.
sono forti, anche se non hanno peccato scudetto. Tackar vi Anders Christiansen för detta. Och öppna för frågor till vår huvudtränare Jon Dahl Tomasson. Erik. Ja, samma fråga till dig Jon som till Anders. Hur förändrar Juventus dåliga form er approach till matchen? Det är klart att de inte har haft den bästa start på turneringen. Det säger sig själv. Men de har klassespillere. Det er en stor, stor klub. De har klassespillere. De er europamester i truppen. Mange kvalitetsspillere. Mange landsholdsspillere. Så det er jo et dygtigt hold, vi skal op og møde. Og det er det hvilket som helst hold, vi kommer til at møde nu i Champions League, når vi er på den helt store scene, som vi nyder at være. Come cambia il vostro modo di vedere l'approach contro Juventus quando hanno cominciato in questa forma qua, l'inizio Serie A? Jon Dahl Tomasson risponde che non hanno cominciato bene, però è una grande squadra, un giocatore grandi che farà una dura partita. Olof. Ah, vi hade Olof här först. Du har ju själv spelat mycket ute i Europa och nu har du ju en trupp här i Malmö där många spelare som Christiansen, Levicki har spelat mycket matcher i Europa, inte minst för Malmö FF. Vad betyder den erfarenheten och vad är det man lär sig som man har nytta av när man möter Juventus? Det är ju klart. Har du spelat många kamp på europeisk nivå? Om det er klubniveau eller for landshold. Det giver en vis portion erfaring, hvilket du har brug for i de her situationer, så du kan det genkende til diverse situationer, hvor spillerne tænker lidt hurtigere, bevæger sig hurtigere. Og så er der selvfølgelig noget, der hedder også presset. Jeg spiller europæiske kampe. Jeg synes, min anfører sagde det fint før. Presset var væsentligt større, da vi skulle kvalificeres. Der ville vi så gerne, der ville vi opnå det hele. Forventninger var, at vi skulle opnå det. Vi skulle køre til et slutspil, eller et gruppespil. Vi har været succesfulde i Europa, har spillet 8 kampe, taget os hele vejen til fodboldhimlen. Nu er det selvfølgelig noget, vi skal nyde. Vi går til ind til den her kamp, hvor vi skal nyde. Vi spiller mod et rigtig, rigtig godt hold, fremragende hold. Og vi er ambitiøse stadigvæk, og vi vil være modige, vi vil spille vores spil, men vi må også være realistiske. Hai una domanda qua da che è tu hai giocato hai tanti giocatori in squadra che hanno esperienza dal piano europeo giocare in nazionale e anche fuori nei club in Europa. Cosa ti dà in questa partita contro la Juventus? La risposta è che dà confidenza. Hanno avuto tanto press e anche quello press fuori lo so ti chiama. Pressure. Hanno avuto tanta pressione e quell'esperienza li ha aiutato in andare avanti. 8 partite in Europa e adesso vanno fuori sul campo per godersi la partita. Non è sì. Scusa. Lovra var först. Ja. Vad blir viktigast för er att göra imorgon för att kunna straffa Juventus? Det er klart, når du møder dygtige spillere på højt niveau, så gælder det om at gøre konkret de rigtige ting i situationen. Vi ved alle sammen, de er meget dygtige til deres omstillingsspil, når man mister bolden. De har kvalitetsspillere, der kan noget på egen hånd, men vi skal selvfølgelig gå ud og spille vores spil mod en god modstander. Det er det, jeg siger. Vi skal være modige og gøre det, vi er dygtige til. For vi skal ikke bare gøre de ting, vi ikke er vant til, fordi så vil det ikke blive godt. Overhovedet ikke.
Men vi har stor tiltro til os selv, selvom vi møder gode modstandere. Vi skal ud og nyde det, men vi skal vise os frem i Europa. Vi har spillet indtil videre mod Luka Gorits, mod Rangers, hvor vi kunne dominere mod klubber, der har et væsentligt større budget, end vi har. Og nu bliver det endnu større, fordi det er Champions League. Så vi leger med de store drenge, og det skal vi da nyde, men vi skal også være ambitiøse og være realistiske samtidig. Allora, cosa può essere, come si può punire Juve domani in campo? Come si può farlo? Gli DT, Jon Dahl Tomasson, risponde che entriamo in campo con forza, da sorprenderli e con tanta confidenza. Un esempio è che prima abbiamo incontrato grandi squadre anche con salari più grandi della Malmö FF, che hanno incontrato come la Rangers, che hanno fatto un buon risultato. Du pratar danska också? Hello? You speak Danish too? Yeah, please, but could we have one for SNTV in English, please? And what are, Jon, what are your expectations about tomorrow and expectations to reach the group play, please? Of course, when you're playing a game on this level, we've done a great job so far, tremendous job, being between those 32 teams, club in Sweden. We want to be the best in the north, in Scandinavian. At the moment, we're the only club who's playing Champions League football in Scandinavian. But we want to do a good performance, of course. We want to play with the big boys, and we know they're solid and very good squad, so we need to do the right things. But we should be ambitious, we should be brave, and of course realistic as well, because it's a very big club we are playing against. Can you take the question again, please? Just the question in the beginning. Your expectations tomorrow as a, about the... Cosa ti aspetti della partita domani? Jon Dahl Tomasson vuole entrare e vuole avere un alto livello, vogliono giocare con come gli altri club dell'Europa, con un livello alto, anche per essere un esempio nella Svezia, anche più o meno. Ja, det är kvar. Du gamar där. Du gjorde några säsonger i Milan och har stött på Juventus några gånger och spelat mot dem. Vad står den klubben för dig? Please. Vad står den klubben för dig? Vad betyder det? Vad kännetecknar Juventus tycker du? De gånger du har spelat mot dem och så? Det är ju klart, jag spelade i Milan. Jag nöd Milan. Jag är stor fan av italiensk fotboll. Fantastiskt land. Jag nöd att bo där. Og bo der, haft som fodboldspiller 3 rigtig, rigtig, rigtig store år med store oplevelser, med masser af trofæer og en rigtig god tid i Milan. Så jeg nyder at se tilbage på den tid, og samtidig holder jeg meget af Italien generelt. Men det er jo selvfølgelig nogle konkurrenter, store klubber på det højeste niveau. Dengang jeg var der, der var vi det bedste i verden. Hvad betyder det, at man er Juventus? Altså, hvad betyder de matchene, og hvad er det for type af klub? Det betyder i realiteten ikke mere, end at skulle møde hvilket som helst hold. Juventus er en fantastisk klub, stor klub, dygtige spillere, har vundet mesterskabet, bortset fra sidste år, ualmindeligt mange gange. Du har Chelsea, de regerende Champions League-vinder. Du har Zenit, som har vundet den russiske liga. Jeg ved ikke, hvor mange år i træk. Så det betyder ikke mere, at jeg skal møde dem overhovedet ikke. Men jeg vil bare sige, at jeg havde en fantastisk tid i Italien. Og jeg er nødt til at være der. Cosa vuol dire incontrare una squadra come Juventus? Cosa ne pensi di Juventus come squadra quando eri in Italia, dal tuo tempo in Italia, che Jon Dahl Tomasson giocava per Milan? Dice che mi piace l'Italia, è un paese bello, tifo per l'Italia. Ho avuto dei bei anni a Milan con forti avversari nel top come Juve. Juve è sempre stata una grande squadra.
Va bene. Mister, noi in Italia facciamo fatica a capire adesso come giocherà la Juventus, perché Allegri ha giocato in diversi modi in questo inizio di stagione. Lei ha un'idea chiara su come, secondo lei, con quali uomini o con quale sistema di gioco giocherà la Juventus domani? Grazie. Som du har sett genom åren så har Allegri ändrat sin spelstil genom åren. Och vad tror du om imorgon? Det är ju klart att Allegri han kom till här efter ferien, efter sommarferien. Det har varit många spelare väck till Europamästerskapet. De sydamerikanska spelare har också varit väck. Han har inte haft så mycket tid till att arbeta med hållet, vilket en tränare självklart gärna önskar. I forhold til de formationer, han har spillet, han har ændret formationerne i kampene, undervejs i kampene. Vi alle sammen ved, hvor dygtig en træner det er. Vi alle sammen ved, hvor stor en klub det er. Så det kan godt være, at de ikke har fået den bedste start på Serie A, men der er kvalitetsspillere på hele linjen. Allegri appena ritornato. La squadra sono stati tanti nella squadra sono stati convocati per le rispettive nazionali anche così non ho avuto tanto tempo per lavorare con la squadra però ne pensa che sono grandi giocatori e senz'altro anche se hanno cominciato un po' male adesso troveranno la forma. Fler frågor? Victoria. Ja, det var ju en hel del spelare som missade matchen mot Norrköping. Är det någon av dem du får tillbaka imorgon? Ja, jag får i alla fall två tillbaka. Vi har ju varit förhållvis ramt på skadesfronten. Men de två avstängda, Jip och AC, är ju självklart tillbaka. Och det är klart, för vilket som helst håll i världen, hvis du manglar 10 spelare, det kan man märka. Och vi har ju haft ett mycket tufft program. Her over sommeren, kan man sige. 8 uger med 16 kampe, hvor man skal kvalificere sig til Europa. Både den fysiske del, men også den mentale del. Og vi må være ærlige at sige, at det har været en stor succes, den måde drengene har spillet sig til Champions League. Det kan vi være stolt af. Og samtidig være med i toppen af svensk fodbold. Det er vi rigtig glade for i det toffe program, der har været. Allora adesso sono per questo sabato quando Malmö giocava a casa contro Norrköping hanno avuto tanti giocatori via chiede com'è la situazione adesso e adesso è così che Juninge Berget è ritornato e anche Anders Christiansen come vedete che è stato qua oggi è stato adesso un'estate molto dura con tante partite, hanno giocato 16 partite in 8 settimane, hanno fatto un buon risultato e ha dei costi. Poi hanno frågat det var någon som hade var det Erik som hade en också? Nej. Samma fråga. Okej. Okay. Victoria, okej. Fråga där då. Så om man tolkar det rätt så är ingen av de skadade spelarna som är redo för start imorgon eller redo för spel överhuvudtaget imorgon. Det må vi se. Vi har ikke trænet endnu. Vi håber på det bedste, og som jeg har sagt, vi har jo spillet på to fronter. Og der er jo lidt efterveger, som jeg sagde, det der med det fysiske og det mentale stressniveauet, når man gerne vil kvalificere sig, hvilket vi har gjort. Så vi håber på, at de kommer tilbage så hurtigt som muligt. Vi må se, hvordan det ser ud efter træningen, tror jeg. Una domanda qua. Avete avuto un po' di infortuni nella squadra? C'è qualcuno che ritorna per domani? Ancora è troppo presto per dire, non si sa. Andiamo avanti, vi vediamo. Sista frågan till här. Buonasera, volevo chiedere se come ex milanista vivrà in maniera ancora più sentita questa partita e se magari ha sentito qualche ex compagno che sta in Italia per parlare di questo incontro contro la Juventus. Grazie. Du förstår kanske. Efter din tid i Milan har du haft kontakt med någon av dina kamrater där nere, dina kontakter inför den här matchen?
Jeg har ikke haft kontakt med nogen før den her kamp, men vi ved jo alle sammen Simon Kjær i Milan. Jeg har arbejdet sammen med Simon Kjær på det danske landshold. Da jeg var assistent på det danske landshold, har vi arbejdet sammen i mere end 3,5 år, hvor vi var ubesejret i 3 år. Og det er selvfølgelig en, jeg synes er en fantastisk fodboldpersonlighed, som spiller for Milan. Non ha avuto nessun contatto per questa partita, però un buon rapporto con Simon Kjær. È vero. Sì. Du sa 3 anni. 3 anni. 3,5 anni. Sono stati insieme per 3 anni e mezzo, così hanno un molto buon rapporto. Stort tack och välkomna ut och se första kvarten klockan 6:30. Tack. Okay.